Hej, jag heter Anders och jag är lärare på Moderskeppet. En kul grej att göra i Photoshop är att skapa egna penslar. och Här ska jag visa dig hur du kan skapa en molnpensel som du sen kan använda för att stämpla dit moln i vilken bild du vill. Jag har laddat hem en fin himmel här ifrån Moderskeppets stora medlemsarkiv. med himlar och Jag har siktat in mig på den här rackaren. Ett litet cumulusmoln i sina bästa år. Och Det ska alltså då få bli min pensel, och sen ska den få bo i mitt penselbibliotek i flera år framöver. Och det finns vissa krav jag måste uppfylla för att kunna skapa en riktigt bra egen pensel i Photoshop. Och Det är främst att skapa ett mörkt avtryck på en helvit bakgrund. Så I det här fallet då måste jag alltså komma hit ungefär, alltså ett mörkt mål med en vit omgivning. Jag kommer att åstadkomma det här genom en rad justeringar. Och Jag ska börja med att ta bort all färg. Och Det gör jag via Bild Justeringar och så Tunna ut. Så. Sen vill jag ju vända på allting, här för nu har jag ju ett ljust moln på en mörk bakgrund och det jag vill ha är ju tvärtom. Så jag väljer Bild igen och Justeringar igen och så här nere Invertera. Mm. Sen är det som sagt viktigt att jag verkligen får till en hel vit omgivning runt det här målet nu, annars kommer den här omgivningen att komma med i mitt penselavtryck. Sen. Så jag går upp en sista gång till bildjusteringar och så väljer jag den här gången Nivåer. Och Här då kan jag främst dra i den här spaken nu för att få omgivningen vit. Du ser att när jag drar den här till vänster så blir allting vitare och vitare. Och jag är dock försiktig här, för om jag tar i för mycket så ser du då att molnets detaljer blir lidande. Så det gäller att vara lite försiktig, men ändå se till att det verkligen blir vitt. Så här någonstans tror jag funkar bra. Det kan hända att jag vill dra i lite andra spakar också. här. Eh, viktigt att känna till är att någonting som är helt svart här kommer sen bli heltäckande i min pensel. Och Jag har ju faktiskt ingenting som är riktigt svart nu, så mitt moln kommer följaktligen bli lite halvgenomskinligt. Och det är ju inte hela världen då när det handlar om ett moln, men skapar du en annan pensel så kanske du vill ha mer svarta för att få en heltäckande pensel. Men jag är alltså nöjd här. och Då återstår det då att göra en markering kring det här molnet med lassoverktyget. Jag vill ju inte ha med mig andra saker i min pensel. De här molnen i bildens kant till exempel, de ska ju inte ingå. Så jag gör en markering kring det jag vill ha med. Så. Sen går jag bara upp till Redigera och här nere hittar jag Definiera penselförinställning. Och har jag gjort rätt nu så ser jag då mitt fina lilla moln här som en liten tumnagel och så får jag chans då att döpa själva penseln. Så Den får väl heta Mål 1, om jag har ambitionen att skapa fler mål sen. Ha, funkar den här nu då? Ja, jag hoppar in i den här bilden för att testa. Så jag väljer då penselverktyget. Och då ser du att mitt nya moln är automatiskt valt. Annars hittar du alltid de senaste penslarna du har gjort längst ner i ditt penselbibliotek. Och jag vill ju måla vita mål. här, så att jag ser till att jag har vit färg. och Sen går jag bara ut i bilden och duttar dit mitt moln. Och då ser du då att det är lite halvgenomskinligt. Vill jag bygga upp lite mer densitet så kan jag bara klicka en gång till på samma ställe. Men jag tror faktiskt att jag ångrar det, för att jag gillar det här utseendet som blev från början. Perfekt! Så enkelt är det alltså att skapa en egen molnpensel. Och nu är det då din tur att försöka. Lycka till med det, så hoppas jag att vi hörs snart igen.